Ni vill tredubbla era anstaltsplatser på 10 år, alltså gå från nuvarande 9000 platser till 27000 platser. Kan du berätta lite kort om den här visionen? Det är ju, de här 27 platserna, det handlar ju om den plan för utbyggnad som vi har lagt för den kommande 10-årsperioden. Och det har vi ju gjort på grundval av det uppdrag vi hade att titta på beräkningarna utifrån effekter av Tidöavtalet. Och sen har vi bedömt vår förmåga utifrån det och lagt en utbyggnadsplan. Vi presenterar ju en sån här kapacitetsrapport en gång varje år. Och så här ser vår utbyggnadsplan ut nu för de kommande 10 åren. Varför behövs det tillsätta så många nya platser? Ja, det är ju så att de reformer som finns föreslagna inom ramen för Tidöavtalet, de kommer att generera ett ökat antal fängelseår. Vilket innebär att vi kommer att behöva öka platserna för att kunna möta Tidöavtalet. Har ni några färdiga planer på vart det här kommer att etablera sig i landet? Nej, de är inte helt färdiga, det kan jag inte säga. Det jag kan säga är att vi kommer att bygga nytt i hela landet på olika orter. Vi kommer också att bygga några betydligt större anstalter än de vi har idag på några få orter där vi bedömer att vi har särskilt goda möjligheter att rekrytera personal. Men exakt var den etableringen blir, det har vi inte riktigt färdigt idag. Det skulle även innebära en hel del nya jobb. Har ni någon plan på hur man ska få folk att välja det här yrket inom kriminalvården? Ja, det innebär ju jättemånga nya arbetstillfällen. Vi räknar ju med att för att klara den här utbyggnadsplanen så behöver vi rekrytera 15 000 nya medarbetare. Och vi får idag väldigt många ansökningar till vår verksamhet. Förra året hade vi över 100 000 ansökningar och i år kommer det att bli ännu fler. Men självklart är det så att vi kommer att behöva vara offensiva och ta krafttag i vår rekrytering. Men också naturligtvis värna om att behålla den personal vi redan har. Men vi behöver vara en relevant och attraktiv arbetsgivare som är konkurrenskraftig på arbetsmarknaden. För det finns många andra som också söker mycket ny personal, inte minst polisen och försvarsmakten. Kommer den befintliga kravprofilen att ändras någonting för de framtida tjänster som ni kommer behöva tillsätta? Ja, vi har inga planer idag på att ändra den kravprofilen. Det har vi inte. Men vi har ju väldigt många olika yrkesgrupper att erbjuda så att vi vänder oss till en väldigt bred del av befolkningen.